Hej! Välkommen ut i skogen. Jag heter Mats Olsson och jag är professor i markvetenskap vid Sveriges lantbruksuniversitet. Och jag har tänkt att berätta för er lite grann om hur en någorlunda normal svensk skogsmark kan se ut. Nu så står vi ett antal mil norr om Västerås i en bergslagsskog, ungefär 200 meter över havet. Och jag ska börja med att säga att marken är ju någonting som är helt nödvändig för vår existens. Den ger oss fiber som vi kan använda till mycket. Vi kan göra papper, vi kan bygga, vi kan till och med göra textil av den. Den ger oss mat, vi kan odla på marken. Det finns djur på marken. Den ger oss biologisk mångfald, den ger oss bränsle. Den ger oss rekreation. Den ger oss ett utrymme som vi kan vara på, leva på. Och det i sin tur betyder att vi måste lära oss att hantera marken på rätt sätt så att den hållbart fungerar i generationer framöver för evigt. Och för att kunna göra det så måste vi förstå hur marken är uppbyggd, hur den fungerar. Och hur vi behåller bördigheten och egenskaperna. Och då har jag tänkt att vi nu ska se på en markprofil och diskutera lite hur den ser ut, vad den består av och vad som händer och hur den kan användas. Då ska vi alltså se hur markprofilen är uppbyggd, hur marken ser ut. Och då har vi gropen här, markytan nere i djupet. Och då kan ni se att det finns flera olika lager eller horisonter som vi markforskare säger i den här profilen. Vi kan urskilja ett översta rätt svart eller svartbrunaktigt lager. Under det så kommer en betydligt ljusare jord, vitaktig. Och sen kommer ett lager som är rätt rött. Och sen längst ner så kommer någonting som är mera, vad kan man kalla det för, jordfärgat, brun, brungrått, kanske någonting i den stilen. Och hela den här sekvensen av olika lager och horisonter kallar vi för att det är en jordmån, en jordmånsutbildning. Och just den här jordmånen när det ser ut på det här sättet kallar vi för potsål. Och i mitt tycke så hör det till en av de vackraste jordmånerna som vi har i hela världen med just de här färgskiftningarna. Men bildningen är spännande. Det här mörka lagret allra överst, det är några centimeter mäktigt kanske, 5 centimeter. Det är ett lager som består av multnande barr, kvistar och annat organiskt material. Det är alltså den förna som har ramlat ner från träden, hamnat på markytan och sen som bryts ner här med hjälp av olika mikroorganismer och markdjur. Och längst upp förstås så kan man hitta fortfarande rätt intakta barr, men lite längre ner här. Så är barren så pass nedbrutna och förändrade så vi kan inte längre se att det är barr. Men vi brukar kalla det för här för ett helorganiskt lager. Det består bara av organiskt material. Sen kommer mineraljorden, alltså moränen, under. Och det där att det organiska materialet ligger rätt skilt ifrån mineraljorden. Det i sig visar att här finns inte särskilt mycket dagmask. För det är de som blandar om. Här är inte särskilt mycket omblandning. Den förna i form av barr som landar på markytan ligger där och bryts ner. Men sen mineraljorden, ja den var vitaktig överst. Och det lager brukar vi kalla för blekjord. Och sen kommer det där som lite rödaktigare under. Och det brukar vi kalla för rostjord. Och vad som har hänt här, det är att nederbördsvattnet, regnvatten, smältvatten, kommer uppifrån, rinner ner, rinner genom markprofilen, genom det här översta humuslagret. Och när det rinner igenom det så löser det ut organiskt material. Det blir som nästan som en sorts tevatten som rinner ner i mineraljorden. Och det här organiska materialet löser ut en mängd ämnen ur mineraljorden. Hjälper mineraljorden att vittra. Och det är viktigt.
För det är ju en del i försörjningen av växtnäringsämnen för träden som kan ta upp en del av det som vittrar fram. Men sen följer de ämnena som vittrar fram, följer med det här nedrinnande vattnet nedåt i profilen. Och vad som sen händer är att järnet fälls ut en bit längre ner. Och då lägger sig järnet som utfällda rosthinnor kan man säga kring partiklarna och ger den här rödaktiga färgen. Många andra ämnen, kalium och magnesium, kan rinna vidare genom markprofilen ner i grundvattnet och bort med grundvattnet. Men järn har en benägenhet att till stor del fastna i markprofilen. Därav den röda färgen. Det är helt enkelt rostfärgat. Det här indikerar förstås att vi har ett överskott av nederbördsvatten. Hade vi varit i ett torrt område, Sydeuropa, Nordafrika, så hade inte det hänt. Därför att det finns inte så pass mycket vatten som rinner markprofil, som rinner genom markprofilen. Men här i Sverige regnar det tillräckligt för att vi ska ha en stadig ström av vatten genom markprofilen. Och då får vi den här bildningen. Så det visar alltså på nederbördsöverskottet. Och det visar också att marken innehåller järn. Den visar att bördigheten är hyfsat bra, men inte sådär alldeles i topp. För hade den varit alldeles i topp, då hade vi haft dagmaska här. Och då hade det varit en omblandning i markprofilen, och det har vi inte. Så en hyfsad bördighet åt det bättre hållet och nederbördsrikt. Det är vad markprofilen kan berätta för oss här. Men ett bra underlag för den skog som vi har sett växa här.